74 måste det ha varit. Eller var det 75? Det var i alla fall när vi bodde i kollektivet. Åke, Sven och Ulla är på väg till drakfesten på Gärdet. Håkan filmade med sin Super 8-kamera. På väg till samma fest på Gärdet filmade Håkan bänken utanför Konstfack igen. Det hade Åsa också kommit med. Det var ofta mycket fester den där tiden. Gärdesfesterna och tältprojektet. Det hände alltid mycket och man lärde känna nya människor hela tiden. Jag minns den där gruppen från Danmark, Solvagnen. De var jättebra. Där är jag, i jeansjackan. Håkan fortsatte att filma. Han ville bli filmregissör och var inspirerad av Andy Warhol. The Kiss. Den där filmen där ett par kysstes i 12 timmar. Sven och Åke höll ju på med sin musik och ville bara spela. Vi tänkte inte så mycket på vad vi ville jobba med. Inte då i alla fall. Alla gjorde olika saker. Några började plugga och jag var ute och reste i världen. Sven var den första av oss som fick barn. Det kändes lite konstigt att se honom som pappa. Fast jag längtade också efter familj, kommer jag ihåg. Och hade lite ångest över hur allt skulle bli. Jag kände mig rätt vilsen och visste inte riktigt vad jag skulle göra. Jag ville i alla fall inte jobba kvar inom psykvården bland alla galningar. Åke blev lärare och Sven fortsatte att spela musik. Men han fick börja stämma pianon för att överleva. Sen blev Åke också pappa. Där är Lill till vänster. Hans fru. Vi är fortfarande ganska många som träffas. Där är Rebecka, min dotter. Och jag. Men var det bara vi där? Vad var de andra? Nästa år kom de, men vi umgicks inte så mycket. '88 var det där. Den sommaren det regnade så mycket. Det kommer jag ihåg, för jag var ute och seglade då och vi höll nästan på att regna bort. Sen var det nästan bara Åke som kom under flera år med andra kompisar. Håkan var i USA och Sven hade flyttat till Gotland. Och jag var deppig och hade ingen lust att gå dit. Det var många av oss som separerade den där tiden. Det var ganska tuffa år och jag tyckte det var svårt att få ihop tillvaron. Undrar vad Åke tänkte på där. Han var alltid så social. Sällan hörde jag honom fundera över livet. Antagligen tänkte han på mat. Det gjorde han alltid. Så han blev chefskock i kollektivet. Men hälften av oss blev vegetarianer. Jag var det i 9 år. Håkan är det fortfarande. Jag vet att Håkan ibland inte heller ville gå till bänken. Att han ett tag till och med tyckte det var vidrigt.
Sen gick det plötsligt inte längre att få tag på Super 8-film. Men då hittade vi gammal film i frysen. Ett tag var det fler barn än vuxna vid bänken. Vi tyckte det var så kul att de var med. Men ofta fick vi övertala dem att komma. När de hade blivit lite större tyckte de att det var tråkigt och lite löjligt. Så småningom började folk dyka upp igen. Och barnen hade börjat bli stora. Det kändes roligt igen att se alla. Håkan hade skippat regissörsplanerna och blev doktor. Det blev Björn också och han flyttade till Norge. Tänk att vi tjafsade så mycket om hur vi skulle ha det i kollektivet. Vi var inte ens gifta med varann. När man sitter så här och ser alla de här åren passera, fattar man inte att det ändå har gått så fort. Tänk att det är 25 år sedan vi satt på den där bänken första gången.